Med lite blandade saker som ni har. Ja. Men och även någonting som ni fick i förra veckan. För vad har ni på er nu? Jättefina klänningar. Och var har vi köpt dem någonstans? Babyshop. Och det här är märket How to Kiss a Frog. Chloe. How to Kiss a Frog. Ja. Chloe, är du en gapstare? Ja, kan du göra hej, hej, kan du vinka? Kan du ha en kanin? Vill Chloe ha en liten kanin? Men om du ställer upp en gång, för jag ser hur klänningen ser ut. Så. Oj, vänd dig om och stå still där bak en gång. Alltså det här. Jag älskar rosetter. Så fint. Och Chloe har ju en likadan. Och man kan ju ha rosetten både fram och bak. Men du hade ju på dig lite kläder igår. Som du ligger bredvid dig. Där kan inte du visa dem. För där är ju kjolen är från How to Kiss a Frog. Måste du på? Nej, det behöver du inte. Och den är lite samma färg som klänningen. Och en toppen. Var är den ifrån? Den är från Noah. Noah. Ja. Alltså den där lilla. Kan inte du visa upp Chloes fina klänning som hon också fick? Den är bredvid där. Och den är från Billy Blush. Och den är så söt. Jag typ smälter. Håll den still där. Wow. Och den glittrar lite också, va? Ja, det gör den. Och så är det paljetter här uppe. Men mamma. Ja. Jag trodde jag skulle få en sån istället för såna kläder. Men nu fick jag så finare än denna. Ni fick ju fina båda två. Nu är ju ni klara för kalashösten, känner jag. Så. Ja, men det var det vi fick från Baby Shop. Och alla länkar och allting finns ju. Vart då? På Baby Shop. Baby Shop. Det är på beskrivning. Ja, alldeles riktigt. Helt rätt. Chloe, kan du vända dig om då? Kan du dansa med din fina klänning? Så fin du blev. Åh, så fina tjejer. Oj, akta er. Så, nu ska vi se kläder. Som? Först nu fick vi ingenting, vi köpte. Ja, för pengarna som vi hade sparat ihop från våran bloppis. Ja, så tänkte jag visa de finaste grejerna som jag hade köpt. En bra person. Ooh. Här uppe. Så här. Kan vi ha så. Jag har köpt en svart kan man ha till spets här uppe. Det passar ju ganska fint. Kan man ju ha ett par strumpbyxor till eller någonting. Strumpbyxor eller något sånt. Så kan man lägga här. Så jag får en låda. Ja, den är väldigt lik i alla fall. Men det här var Hampton Republic. Jag trodde man kunde ta ut. Det kan man nog också. Nej. Jo! Men det kan vi prova sen. Det behöver vi inte göra nu för den sitter fast, Tilly. Ja. Så lägg man dem åt sidan. Man kan ta ut de här. Och så. Wow. Och en jättestor. Men Linka med ena ögat är uppe i ena. Perfekt innertröja ju. Jättefin. Klo. Vad är det med den här? Får jag se? Det var en fin kofta. Från Newbie. Åh, oh, den är så fin här. De har byxor. De tänkte jag på mig idag. Kritvita, ja. Och nästa. Det är super, super cool. Och sådana ballanger. Och små fransar typ. Står det girl power. Det är perfekt intryck, tycker jag. Ja, det tycker jag med. Alltså, det är, jag är ganska brun. Så det är faktiskt Spanien detta året. Det var kanske det.
Får vi se nästa då? Åh, oh, alltså jag... Först gillar jag inte såna här byxor. Men jag älskar såna här byxor. Mm, det är också från Newbie. De är så mjuka. Perfekta flygplansbyxor. Mm. De är så bra när man flyger med dem. Det är de. Så man, alltså man fryser inte. Alltså de är så sköna. Jag håller varje dag när vi flyger. Chloe! Nämen! Släng undan dem, det är ju Chloe-kläder. Hur halkar de ner i den påsen? Chloe, jag bara undrar. Vi köpte såna här till dig. Tycker du de var snygga? Eller vill du slänga dem? Hon vill nog ha kvar dem. Mm, det vill du nog ha. Baby. Baby trail. Ser du en varg? Alltså, hur... Vi är också till Chloe. Nej, hur många grejer har du köpt? Vad säger du? Jag orkar inte hur många grejer du... Jag orkar inte hur många grejer du har köpt och läggit i min. Gick du och hämta i dockskåpet du? Hä? Men du... Släpa. Nästa då? Den är supersnygg. Ja, den är fin. Den? Mm, perfekt höstklänning. Den är med till Chloe. Ni fick ju lika matchande. Mamma var ju tvungen att köpa lite till Chloe med, fast det var inte för dina pengar. Bara mammas. Bästa grejen jag har fått. Så nu ska du filma när jag lägger i klänning. Ja, vi kan göra en sån film. Men vad heter det? Hur kändes det nu att få jobba ihop för att köpa kläder då? Sätt dig på sängen. Det är bra. Det är ju faktiskt så att allting kommer ju inte gratis. Men man måste också ha ett minijobb. Ja. Tack för att ni kollade på denna filmen. Så ses vi nog snart igen. Och ha tummen upp på denna filmen. Ja. Eller inte. De får ju inte glömma att kommentera. Kommentera och tumma upp. Så ses vi snart igen. Puss på er tjejer, kan ni vinka då? Hej då! Jag ska vinka. Hej då! I love you.